一流量比参加的了。是啊，这个一样，那就看他进流量，看他出多少热。Välkommen in. Biljetter, håller på att säga. Medaljer får ni runt halsen. Mattias, känns det gott eller? Oh, jajamän. Anna kommer också. En liten sån. Alexander Christian. Kikar också. Matti, kom igen nu. Du längtar att jag ska göra jättelänge. Och Matti har varit. Just det nu! Härligt Niklas! Kom igen Kjell och Patrik också. Bra jobbat. Bitter! Tänk att ni har gjort detta idag. Leo, Mattias, bra jobbat. Härligt gott. Johan också. Ja, det är inte långt kvar nu. Det var så tänkt här på. Välkommen.